Hej allesammans, jag är här för att prata lite grann om den reviderade Pan-Euro-Med-konventionen idag. Många av er har säkerligen koll på att det finns en process kring den reviderade Pan-Euro-Med-konventionen, har funnits i ett par års tid. Men vad många kanske inte vet, det är att i december förra året fick en överenskommelse som gör att vi nu kommer om ett år drygt, eller knappt snarare, från 1 januari 2025 ha nya ursprungsregler inom Pan-Euro-Med-zonen. Och jag ska försöka förklara lite grann vad de här reglerna innebär och hur ni som företag kan förbereda er på den här förändringen. En kort liten bakgrund till vad Pan-Euro-Med är för någonting. Pan-Euro-Med knyter samman ungefär 60 olika frihandelsavtal inom Europa, Mellanöstern, Västra Balkan, Ukraina, Georgien och EFTA-länderna plus Turkiet. Alla de här länderna är länkade, eller alla de här avtalen är länkade till ett gemensamt ursprungsregelprotokoll, kallat PEM-konventionen, och det här öppnar för någonting som kallas diagonal kumulation. För er som vill veta mer om Pan-Euro-Med och framförallt om hur den här kumulationen fungerar, så spelade vi in en tidigare video på detta som förklarar och går mer in i detalj kring vad det är, och det hittar ni på våran webb. Om ni söker på kommerskollegium.se och PEM så kommer ni hitta information om detta. Den reviderade konventionen godkändes alltså december 2023 och den börjar gälla från 1 januari 2025. Bra, vad är nu det här då? Pan-Euro-Med-konventionen, den reviderade varianten, den ersätter den nuvarande PEM-konventionen. Så det är en uppdatering vi pratar om. Mycket av regelverket kommer se likadant ut, men det har fräschats upp för att avspegla de allra mest moderna villkoren som vi har i EUs avtal. Vi har fram till 1 januari 2025, när den reviderade konventionen börjar gälla, så kommer vi ha ett gäng övergångsregler som ligger under tiden och bryggar över, så att säga. Övergångsreglerna är helt identiska med de i den reviderade konventionen och som då kommer börja gälla från januari 2025. Vad skiljer ursprungsreglerna då i den reviderade konventionen kontra de reglerna som vi har inom PEM idag? Det enkla svaret är att ja, men mer eller mindre allt är mer generöst i den reviderade konventionen. På några små enstaka punkter så har det blivit lite striktare regelverk, alltså man har snävat åt kraven för att få ursprung för produkter, men det är ett par produkter endast. Tittar man på bredden så är nästan allt bättre eller generösare än vad det är idag, helt enkelt. Vilket är en otroligt positiv utveckling, givetvis. Det kommer alltså på många håll att bli enklare att uppfylla ursprungsreglerna och därmed att använda avtalen som finns då inom Pan-Euro-Med-regionen. Här har jag några exempel på den här sliden här. Jag har tittat lite grann på de allmänna villkoren. Jag ger något exempel från yrkande och verifikation, och jag ska säga någonting om de produktspecifika kraven också. En ganska viktig förändring i det hela, det är att man har infört en regel om icke-manipulation istället för direkttransport. Det här innebär att ni då kan ta försändelser, splittra dem i tredje land och sen då gå vidare till olika destinationer. Istället då för direkttransportregeln som finns idag, där en försändelse måste gå i sin helhet från punkt A till punkt B. Man har höjt toleransen från 10% till 15% istället, vilket är en bra utveckling. Det här är motsvarande vad som finns i EU GSP exempelvis. Man tillåter tullrestitution, eller duty drawback som det är på engelska, vilket är en positiv utveckling också. Det går alltså att få tillbaka tull på insatsvaror som man importerar, bearbetar och sen exporterar. Man kan inte få en dubbelfördel, så du kan inte få tillbaka tull på importerade varor, bearbeta och sen exportera till en preferenstull. Det går inte, så man får välja det ena eller det andra. Men det ger ökad flexibilitet oavsett. En sak som jag tror många av er kommer bli ganska glada över, det är att det här EUR-MED-certifikatet plockas bort. Det kommer alltså bara vara en traditionell EUR-1-certifikat eller en ursprungsdeklaration. Så en ursprungsdeklaration kräver ju att ni är registrerade som godkänd exportör. REX-systemet är ännu inte infört i Pan-Euro-Med, men det finns en öppning för att göra detta i framtiden. Man har också öppnat upp i avtalet för att potentiellt kunna införa elektroniska ursprungsintyg. Det här är något som ett par länder inom PEM idag redan använder sig av. Norge, Turkiet, Israel exempelvis. Potentiellt
så är det här någonting som kommer att kunna täcka hela Pan-Euromed-regionen i framtiden. EU-kommissionen har inlett ett arbete med något som kallas EPOC för att gemensamt ta fram en liksom mall och ett system för elektroniska ursprungsintyg. Och skulle man gå in och titta på de produktspecifika ursprungsreglerna så är det överlag enklare regler som ser ungefär likadana ut som i de mest nya moderna handelsavtalen som EU har. Men på några enstaka produktområden så har det blivit lite striktare. Framförallt kring jordbruk och livsmedel. Så om ni handlar med den typen av varor så skulle jag rekommendera att man går in och tittar lite extra noga i den reviderade kommissionen hur reglerna ser ut. Så till frågan då, vad kan ni som företag göra idag för att förbereda er på den här förändringen? Här är fyra stycken ganska enkla grejer. Med tanke på att övergångsreglerna som finns då för att brygga från dagens PEM till reviderade kommissionen, de finns på plats idag och de är helt identiska med regelverket som börjar gälla från januari 25. Det ger ju en möjlighet att redan idag gå in och kontrollera, uppfyller mina produkter de nya kraven som kommer att ställas? Hur ser kraven ut? Kan jag tolka dem? Och så vidare. Så det är en stark rekommendation att göra. EU-kommissionen har dessutom en vägledning, det är ett vägledningsdokument för övergångsreglerna idag. Det dokumentet kommer att liksom stöpas om så att det blir redo till januari 25 och kommer att täcka då den reviderade kommissionen istället. Men återigen, eftersom regelverken är identiska övergångsregler, reviderad kommission, så kan ni ju redan idag gå in i vägledningen och få exempel på hur de nya reglerna ser ut och fungerar och så vidare. Tullverket också givetvis, gå in och titta på deras webb. Där kommer de att uppdatera informationen om Pan-Euromed. Där ligger idag information om övergångsreglerna och hur de fungerar. Och det sista tipset som jag har i det här läget det är att man kan gå in och titta på den här matrisen. Och jag ska förklara lite tydligare vad den här matrisen är för något och hur den fungerar. Alla de här länkarna kommer vi att lägga upp på våran webbplats också på kommerskollegium.se. Så ni hittar informationen lätt därifrån också. Till matrisen då. Matrisen och den som ligger bredvid mig här nu, bilden. Den är en för övergångsreglerna just i detta nu. Det är det exemplet som ni ser. Om ni tittar på den översta raden så ser ni då vilka länder som ni redan idag kan använda övergångsreglerna med. Det sitter ett kryss i rutan där och ni ser att ni har en landkod också som indikerar vilka länder som är möjliga att använda övergångsreglerna med. Den här matrisen kommer att göras om och publiceras från januari 2025 då för den reviderade konventionen. Men ni behöver liksom titta då vilka länder har jag handel med. Vilka länder har redan i januari 25 då infört den reviderade konventionen och vilka regler kan jag då börja använda helt enkelt. Sist men inte minst här då, bara två stycken korta medskick. De reviderade Pan-Euromed-reglerna kommer att gälla från 1 januari 2025. Det har jag upprepat många gånger nu så det kan ingen ha missat. Men alla länder inom PEM-regionen kommer ju inte att vara liksom redo vid det datumet. Så är det va. Så det är därför det är viktigt att kontrollera matrisen. Några länder kommer att släpa efter. Så var lite extra noggranna på den fronten. Va? Och sen sista viktigaste medskicket. Om ni idag använder ursprungsreglerna i Pan-Euromed. Ni klarar av att uppfylla dem. Så ni behöver överlag inte vara oroliga för den här förändringen. Med allra, allra största säkerhet så kommer ni uppfylla även kraven i den reviderade Pan-Euromed-konventionen. Men det är bra att göra en extra koll oavsett.